till The Ultimate Ansiktsmask med Linus och Luddet. Det är jag som är Linus och det här är Luddet. För att vårda våran hud ska vi göra ansiktsmask med hjälp av ingredienser som hittats på internet. Vi drar igång! Ja, Ludvig. Hej, nu ska jag säga vad vi har. Papaya. Dule. Ananas. Yoghurt. Ägg. Socker. Potatis. Havre. Och då, till vår hjälp har vi alltså en stavmixer. Och en bunke. Ska vi ha den? Jag röstar på den. Hur många röstar på den? Bra. Alltid ska jag förlora. Vi börjar med dule, ananas. Ananas är bra för att det torkar ut fet hy och rengör. Det fungerar som en slags peeling. Du hatar ananas. Ja, jag med. Usch. Inte ett fan. Socker. Socker, det är bra peeling för huden. Man pilar och pilar och pilar. Havregryn. Havregryn lugnar känslig hy. Inte helt ägg. Äggvita bara. Herregud. Bara äggvita. Ja. Äggvita är enligt artisten Katy Perry bra för att ta bort rynkor i huden. Och det vill man ju. Så nu spelar vi en av Katy Perrys kändaste låtar i ett dansmontage med mig och Ludvig. Den här var väldigt fel. Oh, nej. Papaya kör jag. Enligt Emma Watson, ni vet den här. Tänk om man ser den här filmen. Hello Miss Emma Watson. We are Linus and Luddet and we are making an face worm med papayan. Papaya är bra för känslig och torr hy. Facebook. Papaya ner i bunken. Papaya failen. Papaya coconut. Come along, come along, come along, come along. Yoghurt. Superbra på irriterad hy. Det här är alltså the ultimate ansiktsmask. Potatis. Potatisen bleker huden. Men jag är ju redan blek. Jag vet inte hur det blir blekare. Det stramar även upp huden. Nu kopplar vi in den där tycker jag. Jag vet inte om det här är häftigt eller sexigt. Vi testar två varianter. Breaking the law, breaking the law. I've been really trying. What do you think, Emma Watson? Is it sexy or häftigt? Cool. Engelska. Barbra Streisand! Fjantrosa. Nu tar det tar sig, som flickan sa, som var pyroman! Och där är The Ultimate Ansiktsmask klar och redo att appliceras. Nej. Oskyldigt. Pannfinnar raderas nu. Åh, vad kallt, usch. Är han här? Vad gör du? Det var det äckligaste jag sett. Är det här? Oj, du är sjuk i huvudet. This is to Emma Watson. Hello if you're watching. I like you very much. As a friend. No. Vem gör jag det här för? För Sverige. I tiden. Så. Sunny days. Day first of my 86 degrees. Be high and dry for the next few days. The weather is beautiful out there today. Fasen, vad vidrigt! Okej, Ludvig. Hur många wows får The Ultimate Ansiktsmask, Ludvig? Två. Wow. Av mig får The Ultimate Ansiktsmask ett wow. Wow. Och då säger vi tack och hej från Linus och Luddet. Hejdå.